Hej hej! Hi! Vi får se om ni hör Flower någonting. Men som ni ser, Flower är tillbaka! Och vi har naturligtvis tagit oss tillbaka till Nederfortet, som jag undrar om det är samma som vi har varit i förut. Det kanske är ett helt annat fort! För jag har redan hittat en... jag har redan hittat en kista med typ 2 diamanter och lite järn och sånt. Det är trevligt! Så nu, istället för att bara stå här och glo, så ska jag vända mig åt rätt håll så att jag inte dör på 2 sekunder. Typ sådär. Ja, här har vi en liten en snäll gris. Lilla gosigrisen. Men vi ska inte slå den. Man slår inte snälla grisar. Då glömmer de grisar. Där är en trappa. Jag ska bara, jag springer bort och kollar den här änden. Okej, jag kollar här uppe. Ja, håll dig vid liv. Jag ska försöka så gott jag kan. Håll dig vid liv! Wow, det är en balkong! Seriöst, vad lyxigt det här är. Jag vill äga det här, seriöst. Ska du flytta till Nether? I think so. Vad ska du leva på? Bacon? Jag ska leva på deras bacon. Ska jag mörda den där? Blä! Baconmord. Du, vi sätter facklor. Ja. Här vet vi nu att vi har varit i den gången där. En kista med saker. Nice. Guld, du kan ta guldet om du vill. Jaha, men tack. Tack då. Jag kan ta guldet. Okej. Men... jag offrar guld till dig. Här var lite lagom otrevligt ställe. Vad var det? Ja, det var ju ett stup där. Alltså, det är ändå oroväckande lugnt. Fast där i för sig. Du kanske har på fridfull. Är det där? Nej, jag har inte på fridfull. Oh, där ser jag som... Det kan vara en spawner här uppe till höger om mig. Så jag tänker... Åh nej, den är blockerad av så här träd. Wow, jag blev skjuten. Aj, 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 aj. Stor gris. Kommer nog antagligen odla 3 hjärtan. Jag måste stå och... Du har 3 hjärtan. Du är bättre än inga. Nu lät jag. Bakom det här finns en flamgast. Eller ja, rättare sagt, ganska många. Men vi gör så här. Det är antagligen en spawner. Det är en spawner där. Men om du kan stå still... vänta lite. Så kanske du kan ta dem när de kommer med. Tar du stavarna? Ah, ha, ha, ha. Jag försöker stoppa spånen lite. Jag stoppar på lite. Så? Alltså, jag vet inte var jag fått flamgast ifrån. För de verkar inte heta det. De verkar heta... vet inte vad de heter. Alltså, grejen är att de verkar heta typ så här... brännare förut och nu heter de något annat. Jag kommer inte ihåg. Skulle inte jag sätta facklor? Dyker upp en flamgast här också? Men de kan ju liksom sprida sig i hela... Skelett! Och allt på en gång. Fasiken, så kolla, tråkigt det här, förgiftad jag är. Det här måste ju vara en drottning eller så. Kom och ta 2 äpplen, vill du ha det? Aj. Guldäpplen alltså. Yes. Inte för att de gör så här jättestor skillnad, men... ja, akta dig bakom dig! Det var något som rörde sig bakom dig, jag kände att det var lite inte så trevligt. Här är det där otrevliga stupet. Där har vi varit. Ja. Oh. Här har vi inte varit. Här är jag nästan lite osugen på att gå till. För att inbjuder flamgaster. Fasiken, alltså grejen att jag tänker så här att forten borde se typ likadana ut. Men de gör verkligen inte det. De ser verkligen inte typ likadana ut.
Du bryr dig inte, eller vad säger du? Men jag brinner. Ja, du brinner? Sluta jag med det. Jag brann förut. Aha, du brann förut. Jag ska... Nu sitter jag och läker som en galning. Du läker som en galning. Ja, galningar vill väl läka. Galningar vill läka. Här ska vi se. Men hej, är du här uppe? Hej, San Hoppsan. Nere? Det var läskigt. Det var en del. Jäklar, är du där? Okej, okay, här är... I'm dead in one second. You're dead in one second. I'm oj dead. Då. I need to teleport now. Okay. Jag märkte det. Bla bla bla. Oh, vad är det här för något? Ja, men det var ju här inne du var. Tror jag. No, I am not going here. Vad är det här då? This is the... Det här är liksom så här själva originalbitet som alla vill hitta och här. Där inne har vi varit, jag ser ju en fackla där inne. Ah, jag kommer där. Vad gjorde du nu? Jag försökte hoppa. Nej, nu får du får sluta hoppa ner i lava. Nej, men snälla. Ja, men du, säg till innan du teleporterar, för nu står du precis på kanten och är på väg att hoppa ner i lava igen. Nice. Där har vi varit. Alltså det är som en jävla labyrint. Det är inte en jävla labyrint. Men nog fasiken är det en labyrint alltid. Två kistor. Det ser ut som en labyrint. Lite rustning, lite guld. Fler diamanter. Det är ju fler diamanter än vad jag är van vid. Och jäklar, där är det kommit ett sånt där äckligt skelett. Det är ju det att så här, de ser ju så söta ut också. Tack. Så man tror att de står här så här värsta snälla gosepluppena som vill gosa med. Och man bara, åh vad söt du är. Jag börjar ju få väldigt fullt. Ja, jag fattar det. I min inventory. För att du liksom la inte av dig så himla jävla mycket i alla fall. Ja, alltså jag vet inte. Jo, lite har lagt av mig men inte allt. Jag är inte tillräckligt uppenbarligen. Okej. Okay. Men kan inte du bara dö? Jäkla flamgast. Håll dig fan i mig vid liv. Jag dog. Jättemycket. Jättemycket. Och nej, var är du någonstans? Gud, vet var jag var någonstans då? Du var där. Va? Du var där någonstans. Åt det här hållet? Mm. Inte häråt. Aj. Vad fan? Kom den ifrån? Alltså, grejen är att jag har ju så muppiga saker också. Typ... Så, nu har jag ju två slots ledigt. Jag tror att jag var här nere. Här var jag. Där är ett skelett till vänster. Eller höger, eller vad det nu blev för något. Wow, det blir... Håll dig vid liv, jag dör. Japp. Jag är vid liv. Jag springer till kistan som jag inte kunde ta mig till förut för att jag råkade dö. Flamgast. Rakt bakom hörnet och liksom bara typ kände av att jag skulle vara där. Antagligen. Går det bra? Ska jag hjälpa dig? Du brinner ganska mycket. Ja, jag har brunt. Ska du äta? Faktiskt fullt. Okej. Okay. Då så. Så det här var det slut. Aha. Det var så boring. Boring. Alltså grejen är att det är så himla stort. But we can go and look at that funny playground.
ska du gå och titta på någon rolig lekplats? Ja. Och det tror du att du ska hitta här. Jag springer tillbaka här i de här små vindlande gångarna. Sen kan vi typ och så sätter jag en fackla här, för här har vi varit. Det riktiga nedder. Nej, men det här är ju liksom riktiga nedder. Men det är nedder där det inte är ett fort. Liksom utanför. Utanför fortet kan vi titta sen. Mm, kanske vi kan göra. Här var det inte ett jota. Japp. Ja, alltså... Ska vi, jag tänker passa på att hämta lite saker och sånt. Vadå för lite saker och sånt då? Typ varje saker, typ saker. Du menar att du går ut ur fortet och letar runt? Nej, jag ska hämta så här typ sånt här som just fortet är byggt av. Ja, just det. Du kan ju kanske bli klar med ditt museum då. Aj, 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 aj. Förbaskat, vad är skelettet där? Oh, jävlar. Kan du vara snäll och bara i... Fan. Du ska nog inte teleportera... Nu kan du. Om du skulle ha teleporterat förut skulle jag antagligen vara i lavan. Okej. Du måste ju inte smyga runt på kanten. Men rätt för det så dyker det upp ett sånt här trevligt skelett som dök upp för mig alldeles nyss. Jättemysigt. Verkligen. Visst var det här jag hade varit? Det var det... No, it's your life and your game. Jo, säkert. Men jag pratar för mig själv. Jag pratar alltid för mig själv. Fasiken! Åt vilket håll var det jag sprang då? Det var. Springa tillbaka. Ja, det inte upp tillbaka, där, det inte där. Här. Wow. Här var so det. Cute. Så det var det. Nej. Här var det, sa jag. Men vad fasiken då? Kom igen! Hur kan det liksom vara så svårt att hitta tillbaka till? Sprang jag upp, sprang jag ner, sprang jag höger, vänster. Här är upp. Om jag går upp här. Här har jag varit. Nähä. Alltså hur, va? Hur är det ens möjligt med så här många kistor? Det här är helt sinnessjukt. Vad ska jag lämna liksom? Behöver vi verkligen typ 3 diamantrustningar? Jag kan ju ta med mig en bättre sån där flinta och stål. Jag ska nog göra ett eget nedre. Du ska göra ett eget nether? Mm. Ja, i övervärlden menar du? Ja. Absolut, välkommen. Jag kommer spela några flammgastar och skrämma jävlar. Så där inne är du. Nej, eller är det inte? Nej, det är vårt jag heter. I en kista? Mm. I take that. Det är klart du ska ta den. Jag lämnade det eftersom jag... Jag sparar på nedervårtor. Här har du plockat nedervårtor. Vi har alltså varit här. Vad är det vi ska ha nedervårtor till? Är det bara för att se cool ut liksom att vi har varit i nedervårtor och hittat ett nedervårtor? Nej, man har ett brygder. Aha, so boring. So boring, man har nedervårtor till brygder. Så är det med typ, alltså massor av grejer. Jag har en brygd här till exempel som min läke... Har du en läkebrygd? Mm. Jag vet inte varför jag inte... Omedelbar hälsa. Ja, precis. Den tog inte jag med mig. Jag fick en smart hälsa. Jag tror att jag gav en till dig för ett tag sedan också. Men nej, det var när du var på TGS. Kanske. Mm, ja. Men TGS är liksom... TGS är död. Nej. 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 TGS är inte död. Nej. Men hur är detta möjligt? Jag ska leta flower när jag äger det här stället. Liksom. Nu ska du flytta in i nederfortet och heta flower. Jag ska heta flower när jag äger det där slottet. Ja, hopp. Det här var ju kul. Jag har liksom inget staket precis ovanför trappan. Bara, om man har ordentligt med fart så bara rusar man rakt ut.
sätter någonting här så inte du gör det. Så. Grejen är att hur... Där har vi... Oj, där har vi varit. Undrar om jag har jag plockat upp några pilar? Nej, det har jag inte. Där har vi varit. Där någonstans inne är du. Det sitter ju en fackla där, så alltså är det ju en spånare där. Men fy fasiken vad stort det är. Hyfsat sinnessjukt. Ja, nej. Jag vet inte riktigt, men grejen är att den här videon är så lång nu. Den är typ en kvart lång. Nästan 16 minuter. Det är lite för långt. Så jag tror att vi, om jag kan ta och hitta dig så kan vi ta och avsluta. Så kan vi ju leka mer en annan gång i någon video. Och kanske spela lite liksom. Jag måste bara... Nej! Jäkla hamburgare! Ja, precis. Vi kan spela lite off-cam och... Aj! Jag ska bara ta mig till dig. Var är du? Ja, men vad många skelett det ska vara! Och så... Varför ska de träffa mig fast att jag har min fina lilla sköld? Teleportera. Nej, jag vill inte teleportera. Jag vill ju hitta själv. Här är vår ingång. Det är så fin. Ja, men jag vet att jag är envis och jag ser ju ditt namn. Djue. Faktiskt. Det är bara det att det verkar omöjligt att ta sig till dig. Jag har varit där du har varit. Nej, här är ju bara ett slut med lava. Jag teleporterade till dig. Är det sant? Nej, gör inte det. Det är ett skelett som håller på att attackera mig här. Okej, nu kan du komma hit. Vi kan hitta någon sån här gullig plats att avsluta på. Här är en trevlig plats. Här kan ingenting dyka upp som från ingenstans. Vi ser dem inte eftersom vi kommer stå i tredje person. Jag kommer i alla fall göra det. Så. Okej. Så vi vet inte hur ljudet har varit överhuvudtaget. Vi har kört utan lurar, utan allt och bara tryckt på rekordknappen och inte använt... liksom bara spontant. Något... Ja, just det. Fullkomligt så här spontant. Helt korrekt. Så. Vi ses en annan gång. Tack för att ni kom. Och vill ni se flera små knasiga äventyr, mer eller mindre intressanta, mer eller mindre informativa, eller så, jag vet, jag pratar för mycket. Så, jag kan också göra det där om jag bara hittar rätt knapp. Gilla, prenumerera, slå på klockan så att ni får veta när det är någonting som händer på vår lilla kanal, eller min lilla kanal, men Flower är ju med. Jag är jätteglad att Flower var med idag. Woohoo! Nu kör vi igen. Så vi ses snart igen. Bye bye! Ciao!